Hej, idag ska jag visa ett litet snabbis på en gubbe. Du börjar med att logga in på en gubbe ungefär level. Ja, en snygg gubbe bara. Och sen så frågar du en online-vän om han vill ha din gubbe. Och så svarar den här vännen ja eller nej. Men svarar ja så skriver du måste okej, byt lösenord då när du kommer in, okej. Och så skriver du då den okej. Och då så skriver ni ja, och så skriver ni ett lösenord och så loggar den här personen in och byter antagligen till samma lösenord som man har på sin gubbe. Och då ja, då kan ju och så måste man ha e-mail på den. Och sen så går man ut på sin e-mail, titta vad den har bytt till och så testar man om det är till en gubbe. Och nu har jag förberett så att ni ska få se sista slutet. Och då är det med sig 100. Det är ju också där i vanliga fall. Jag får bara ta det lite idag. Okej, nu ska vi se. Här har det kommit. Då har hon ändrat det till 1, 2, 3. Så ska vi se om det är. Nej, det var fel. Då tar man tillbaka sin gubbe. Okej, hon har antagligen bytt igen. Okej, det ska stå kan 1, 2, 3. Okej, då har hon det. Kan 1, 2, 3. Det är lite konstigt, hon är lite läskig. Men hon måste ändra till det. Okej, 2, 3. Okej, så nu kommer jag in och blir en gubbe igen. Det är så lite bra. Här är hon och hon har bytt till jättefula kläder. Varför och så ändrar lösenord. Så ändrar man lösenord. Just det, hej. Eller? Nej, det var jag inte. Men hej. Hej. 1, 2, 3 var det. Och så var det. Sen är det till. Okej. Då behöver vi inte vara oroliga mer. Jag var inte helt vad det var jag trodde. Ja, hon ändrade aldrig vem bara. Jag ändrade sin gubbe till. Jag vet vad det är. Då måste vi. Pass på det. De bara tar på. Det känns som en kan man åker ut, ramlar. Yes.
Det är 100. Hej 100. Fast ibland är man så osmart sånt. Nej, jag kommer in. Och då skickar vi över kläderna. Så. Då kan man bara skicka till resten av dagen. Hej då!